Jag tänker tala om någonting som ingen talar om i svensk media. I alla fall inte i etablerad media. Nämligen detta absurda i att vi svenskar förväntas glädjas över att människor från andra länder kommer hit och lyckas bättre än vi själva. Jag anser att den svenska dumsnällheten, den svenska självförnekelsen och samtidigt den svenska självupptagenheten ni vet den där tron på att vi är osårbara. Kommer allra bäst till uttryck i denna obegripliga glädje som vi förväntas känna över att svenskar konkurreras ut i Sverige. På arbetsmarknaden, i den högre utbildningen och på äktenskapsmarknaden. Svenskar förväntas bli glada över att bli förlorare i sitt eget land. Det här blir tydligt i en aktuell krönika skriven av Johanna Frändén i Aftonbladet. Hon vänder sig mot bilden av den misslyckade invandringen. Invandringen är en framgångssaga, skriver hon. Många invandrare integrerar sig. Många invandrarungdomar tar högskoleexamen och slår sig fram i det svenska samhället. Hon skriver bland annat så här, jag citerar. Även om det stämmer att elever med utländsk bakgrund är överrepresenterade bland svaga studieresultat, en följd av sämre språkkunskaper och en djupt segregerad skola, är situationen den omvända där vi når högre studier. Både kvinnor och män med utlandsfödda föräldrar i Sverige tar i större utsträckning högskoleexamen än studenter med svensk bakgrund.” Att de elever som har svaga studieresultat och de elever som går vidare till högre utbildning ofta har olika ursprung, det nämner hon inte. Och Det beror antagligen på att det inte spelar någon roll här. Det är nämligen att de inte är svenska det är det som är viktigt. Efter att Frändén lite längre ner i artikeln förklarat att Sverige tack vare invandringen står rustat med gott om arbetskraft för att ta hand om vår åldrande befolkning skriver hon följande. Jag citerar igen. Det får mig att tänka på att den gamla 90-talsvändningen mot invandring. De kommer hit och tar våra jobb. Sannerligen inte saknar fog. De kommer rent av hit, börjar arbeta och går om svenskar i akademin. Tar de våra tjejer också? Det får vi nog dessvärre ställa in oss på eftersom pojkar med utländsk bakgrund alltså i något större utsträckning genomför högre studier än svenskfödda diton och att högutbildade män står högst i kurs på äktenskapsmarknaden men det är en annan diskussion." Slutcitat där. Johanna Frändén är något ambivalent här. Är det bra eller inte att män från andra länder tar svenska kvinnor? Inte helt klart. Men i det stora hela är syftet med artikeln helt tydligt. Vi ska glädjas över att människor från andra länder vare sig de kommer från Syrien eller från Indien kommer hit och tar vår plats. Det här mina vänner, det är galenskap. Vad är det som är positivt för oss svenskar? Att stora grupper människor från andra länder kommer till vårt land och integrerar sig i vårt samhälle och tar vår plats? Invandringen är en framgångssaga. För vem? Vems framgångssaga pratar vi om? Vilket intresse har vi av att andra når framgång på vår bekostnad? Hur ska svenska barn göra karriär inom näringslivet, politiken, journalistiken, restaurangbranschen, äktenskapsmarknaden när andra gör det bättre än dem? Vilket intresse har vi av att vi konkurreras ut av andra? Vilket intresse har Sverige av att vi får eliter som inte är primärt svenska? Och som alltid, en viss invandring, ja. En måttfull och förnuftig sådan, självklart. Men vad har vi att vinna på att våra söner inte kommer in på läkarlinjen? Att våra döttrar inte kommer in på juristlinjen eller på journalisthögskolan eller att våra barn inte anses duga på äktenskapsmarknaden. Varför ska vi glädjas över att stora grupper människor kommer hit parasiterar på vårt samhälle och gör oss och våra barn till andra klassens medborgare? Tala om det för mig, för jag vill verkligen veta. Tack.